välkommen till Vlogg på kanalen. Idag är det lördag den 16 april och klockan är 8:17. Idag är det påskafton. Du säger va? Glad påsk på alla. Hoppas att ni får en superfantastisk påsk efter. Och jag ska ta det lugnt och dosa med mina tanter Julius, Jason och Jack. Och hundra till köttisrön med. Och nu tittar jag på nyhetsmorgon och Sila. Vi hörs sen! Nu var det ett tag sedan som jag pratade med er och klockan är 11:48. Och nu ska jag fixa mig. Vi hörs sen! Nu var det ett tag sedan som jag pratade med er och klockan är 2:48 och nu står jag under de köttisrön och tittar på djuret. Nu mot köttis! Nu är jag i köttisrön och klockan är 4:32 och nu står jag visar i rutschettisrö. Här på!
Skriv, men så hörs vi.